Då ska vi bestämma några funktioners värde, eller en funktionsvärde, för några olika okända x-värden då. Från början här så då tittar jag på vad är det för funktion vi har. Så får jag en, vad ska jag säga, en nyckel som säger att funktionen f som beror på variabeln x är lika med 10 subtraherat med 3x. Och sen då i a så har jag en 2 här inom parentesen. Det betyder alltså att jag bytt ut den okända variabeln mot en 2. Så att det jag ska göra här då, det är att byta ut det här okända x:et mot 2. Så jag får 10 subtraherat med 3 multiplicerat med 2. 3 multiplicerat med 2 är 6. Så 10 subtraherat med 6. Och det är lika med 4. Så f av 2 är 4.